Jag har visat fittan för polisen. Polisen jagar mig för att jag ejakulerade på hans fru. Wallreiterin, Grüße an die Losers Deko und Marbosa und ihren Sidekick Ken Potter mit T20 getestet. Viel Glück! Jag kollar på Dark nu på tyska. Så jävla gött det är att bara sitta och lära sig tyska alltså. Alldeles är bunden. Ja. Zeitmaschine. Kreatus est. Jag ska lära mig tyska. Kreatus est. Sigmundus. Kreatus est. Det lät som latin. Med tysk brytning. Det var mitt skämt, bitch. Mannen habba, alltså vad shit alltså. Säkta att du ska förklara mina skämt alltså. Min bil blev orange fast den var rosa när jag valde den. Björn. Det började ju 564. Vilket, ja, vilket datum var du skulle köra din stand-up? Stand-up? Och får vi komma och titta? Den fjärde tänkte jag köra min första stand-up. Vadå för jävla stand-up? Du lovade dig i mina vännerbok att du skulle göra stand-up i år. Ja, men det är inget datum satt för det. I år. Men fitta, jag kommer inte bli första. Jag är en dum sill. Ja, det är denna hemska. Det var där vi blev oense. Vem blev oense? Allihopa när jag sa att man behövde köra mot trafik. Ja, man var tvungen att åka mot trafik ett tag ju. Jag har sett den blåa plattformen, men jag vet inte när fan jag ska tackla. Nej, du fortsätter att köra på asfaltvägen till du kommer förbi där du försökte åka ner och tricka när jag lurade dig sist. Josh, jag tyckte det var lättast att köra mot trafik ett tag. Har ni gått i mål eller skit vad du snackar? Nej, jag fattar inte heller vad Danny snackar om. Alltså det var så jävla dålig förklaring. Fast det var ju det var helt perfekt helt förklaring. Helt fel var det. Nej. Jag klarade innan men ingen lyssnade på min förklaring. Ja, den var väl kanske... Ja, det var precis att lyssna på en jävla maragoja det ju. Är du uppe eller det jag menar ju? Ja, det vet jag. Jag vet inte var du är någonstans. Var du? Skulle man upp där? Nej, jag har kört på en vägg i... På en vägg i Berlin. Ah! Vad i helvete? Tema gjorde skönt. When she keeps on sucking. Ah! Eller ska man ner i den loopen, den blåa loopen, eller ska man jag upp? Jag kör bara rätt ner från vägen, för du ska rätt ner på plattformen här, precis innan den blåa börjar. Ska man inte upp på den? Du ska ner på plattform under dig, jag vet inte vilken av dem man ska välja, men jag brukar bara hoppa rätt ner. Nej, här ska man inte tillbaka. Ja. Nej, alltså trillar ner. Det var inte min fel. Men det är onödigt att köra så långt på den vägen, för man kan faktiskt öppna tidigare. Flyga över checkpointen istället. Jag har blivit lagt leta upp öde. Genvägar är oftast senvägar. Speciellt om du heter Frej Larsson. Det där är vidrigt likt alltså. Jimmy Åkesson. Alltså, det är så jävla sjukt. Vad var det du sa? Visa fittan för polisen också. Jag har visat fittan för polisen! Polisen jagar mig för att jag ejakulerade på hans fru. Tar du hit din hora till Rommelby så gör jag vad jag vill. Visa fittan för polisen. Jag frågar Larsson inte med på till Habba stuga nästa år? Eller vad tycker han om Habba stuga? Jag åker inte till stugor med såna bökar. Jävla kapitalistsvin. Vi tjänar pengar och har en egen inkomst. Jävla äckel. Gå på bidrag, gör vad du vill. Vad tycker du om såna töntar som är 40 men har slutat knacka? Jävla svikare, fucking quitters. Jag ska knarka till jag dör. Alltså, så Nameless och Tim, alltså det är ju syskon alltså. Slavomir och Dragan. Kan Björne, kan Björne, kan Björne köra bil? Svart och svart, kör. Visste ni att skruffen tar körkort? Ja. Ja. Den är riktigt ljudig alltså. Varför får han inte mer skit för det? Ja, det. Fan, börja böla varje gång. Vad ska man? Men där behöver man en så gång svänga, det är ju ingen någon kontakt. Det är ju ingen någon kontakt. Koffer, det är du jobb, mannen. Ja. Men vad är det för jävla väder?
Men fuck också. Med bilen. Hej! Där var väg. Bliss! Kan du inte ha gjort. Vad är detta? Ja, detta var ju... Vad är det omöjligt att komma på här ju? Fuck sake. Koffe, du måste öppna den. Backen var rätt ut. Det var så stor så. Nej, mer så... frustrerad. Usch. Oh my god. Sexuellt. De här looparna är inte nådiga alltså. Han är detta. Men det är jävligt nice att bara snurra igenom dem. Bara ge den lite fart. Kontrollerat. Ge han gås på vägen ner. Ingen gås igenom. Gås på vägen ner. Det är som att pumpa i värten va? Ja men. Pumpa värt som man säger. Pumpa vad är det? Där skulle man inte snurra i den. Vad fan är det? Följ efter jag åker bara... Jo, det skulle man visst då, men man ska bara landa då. What the fuck? Men kruppkärna. Ja, det är ju så. Vad händer nu, Albert? Man ska inte ha så mycket fart i en plattform du ska landa på där uppe. Jaha, men det är så. Nej. Hur lite fart ska jag ha? Väldigt lite. Superlite. Ja, men alltså. Tips, en lejon. Kör bara lite snabbt. Jaha, man fick inte köra mål. Ja, men de är inte här, man ska på den där. Alla ska få en chans. Ja, men herregud. Jo, vad långsamt man skulle ta det där. Jag blir blås, grabbar. Jag kommer inte hinna i mål. Det är bara DNF på detta. Han. Får du gärna lämna liten slant i bössan, lite dricks va? Var gott kaffe, eller hur? Ja. Då var det dags. Vad händer här nu? Ja, då var det dags igen. Jag är ju utanför här bak ju. Kommer jag falla rakt ner nu? Ja. Jag räcker inte startbanan till. Jo, jag kunde starta i luften här. Jag var så jävla beredd på att bara falla ner och bli ledsen. Fan, ja, det är fel håll ju. Då börjar jag lämna företräde där till folk och sånt där, bara för att man tror att det är... Så jävla hatig. Ja. Alltså, Koffe är bara, för helvete Åke! Här går regel! Fuck. Det var nog den enda som lyckades med denna första, känns det. Jag sprängdes när jag landade. Ska man ner igen? Tror det. Boppa, olé, olé. Så skulle man dit där, ja, självklart. Äkta skills har man på GTA. Oh my god, vad horigt det där var! Ja, du har farten uppe. Vad ska jag? Koffe till GPSen i bilen. Siri. Vad ska jag? Nej! Hej Google! Vad ska jag? Jag ligger i kapp med Åke. Ligger i kapp med Åke? Är du på sån jävla grupp 6 nu igen? Ja. Det är swingers afton. Grogge kommer inte igenom, han har fastnat i containern. Stackarn. Det tog lite längre tid än vad som var brukligt egentligen för mig där. Så jävla nära jag var på att klara det på första innan. Är det bara rätt upp eller? Vad händer i slutet? Du ska ut på en sån vertikal ramp. Eller horisontell ramp. Ja, men det var väl också... Vadå? Vad du ska vara? Det är typ 2 kilometer upp i luften ungefär. Men okej... Okay. Jättekonstigt placerad känns det som. Jag vet inte var den är riktigt. Om vi ska ner till marken då. Det är ingen som har tid för det. Alla bara kör. What? Jag har inte tid. Jag åker räknade ner. Ja, varför ställer han sig där borta när vi skulle hitåt? Jo, jävlar! Jag såg checkpointerna uppifrån. Vi bara hoppar rätt ner. Aja. Du bist en kartoffel, haben und schlafen. Varför stannar han där redan? Jag vet. Har han blivit gammal och gaggig? Blir backa igenom boosten så händer ingenting. Aha.
Eller ta en vid högersväng. Ja då, nej. Tog man om linkan här. När man tvåa. Vi är kingar du och Albert. Tack man. Ja men seriöst, vad fan är detta? Sitt ju och lämna en like nu för helvete. Alltså, vilka jävla bönor. Nu är jag nära målet också. Ja. Alltså om man börjar här uppe när man inte klarar den tunneln. Men kommer jag inte upp där igen så jag kan ta checkpointen nu? Seriöst. Är det som att bara stå här och börna en kvart nu innan? Ja men snälla. Upp med dig där. Du skojar. Hur gör du Koffe? Nu ser jag gapet. Gapdel. Vilket gap? Det är ju en kant ju. Ja men du slår ju i de rosa kanterna. Nej jag slår ju i det som är innan de rosa kanterna. Ja. Ja, jag kommer förbi första hindret.